Att bli blöt om fötterna är dåligt för både hälsan och moralen. Därför ska vi idag kika på lite lädervård med inriktning på kängor. Till en början då så finns det lite olika vis att ta hand om sina kängor med. Man kan väl lite grovt dela upp det i att det finns ju vax och det finns fett. Vaxet lägger sig på ytan och förhindrar fukt från att tränga ner i kängan. Men det vårdar inte på samma vis. Fettet, det tränger in i lädret och gör det liksom mättat så att det inte kan krypa in och fukt i det. Och det gör ju även att man kan säga att man underhåller lädret på ett annat vis. När man håller det fint med rätt ämnen så att säga. Då förhindrar man att det spricker med åren. Vad ska man då tänka på när det kommer till sina kängor och hur man tar hand om dem? Jo, det kan vara bra att ta för vana att borsta av dem eller torka av dem med en fuktig trasa efter varje utfärd. Det är ganska bra. Regelbunden vård är nyckeln till att de ska hålla länge. Det man gör då är att man kan ta en vanlig trasa och blöta den och torka av skon. Det är ganska smidigt och billigt framförallt. Kan ta någon gammal t-shirt eller någonting. Om det är riktigt smutsigt och det har varit ute i massa lera och grejer så finns det speciell tvål man kan köpa som är gjord för just läder som man kan tvätta av dem med. Om ni måste använda vatten för att få rent skorna så torkar de inte för varmt eller för snabbt. Så släng inte in dem i något torkskåp på 60 grader eller ställ dem egentligen inte vid elden heller. Gör man det med ett par sådana läderkängor så tar de stryk. De kommer inte hålla lika länge. Lädret torkar ut mycket snabbare än vad som är bra för skorna. Och det kommer spricka. Om det är torrt och varmt ute och smutsen hinner torka till sig kan man med fördel använda en borste. Riktigt smidigt. Då borstar man bara av kängorna. Bort med allt skräp, smuts och äckelpäckel. Så en liten borste är väldigt bra. För vi vill ha in fett i lädret, inte lera och smuts. När ni ändå håller på med skovården så passar ni på att ta bort skosnörena för att kunna få in fettet överallt. För det blir lätt att det torkar ut här i alla de här små vecken och skrymsna kring skosnörena. Passa även på att titta igenom skosnörena. För som ni ser här så håller det här på att brista. Och det vill jag inte händer när jag är ute och går i skogen. Så det här är ett lätt sätt att förebygga det problemet. När man ändå tar hand om skorna som man måste göra. Så nu ska vi ta bort de här skosnörena. Skosnöret loss. Lägger vi det åt sidan så länge. Då tar vi fram borsten och gör rent den här skon också. Så där. Då är även den där kängan förberedd för fettet. När ni ändå är i farten så kan ni passa på att lyfta ur er innersula. Lägga den på lite vädring. För det kan bildas bakterietillväxt i de här. Och det är det som gör att det luktar äckelpäckel. Passa även på att skaka ur skorna. Ja, titta. Det rasade ut lite. Ni kan även med jämna mellanrum borsta ur insidan för att bli av med damm och rester och gamla döda hudceller som lägger sig i skon. För det är sånt som kan orsaka dålig lukt. Så en borste, skrapa ur den. Så är det klart. Som jag sa tidigare så föredrar vi att använda fett. Men det finns en liten detalj som man måste känna till när man använder fett på sina skor. Det är att lädret blir ju mjukare än med vax. Och det påverkar stabiliteten i kängan lite. Innan ni sätter igång att kladda på vare sig vax eller fett på era kängor så måste ni kolla upp och vara säkra på vad det är för material i dem. Vi har ju läder, vi har mocka, vi har nubuck och flera olika varianter på det här med just läder. Så ni måste vara säkra på det. För fel produkt på fel typ av material kan missfärga. Man kan även få försämrade egenskaper. Så den här videon är riktad till rena, vanliga, klassiska läderkängor. I somras så fick vi lite produktprover skickade till oss av Fat Bear Leather Care. Och vi fattade sånt tycke
för de här produkterna. Så att vi har fortsatt använda dem helt enkelt. Så vi ska nämna några ord varför vi tycker att det här är ett riktigt bra fett. Till att börja med ska vi reda ut den stora frågan. Ja, det är björnfett i det här. Det är från svenska björnar och de övriga ingredienserna är 100% naturliga. Björnfettet har ju enligt tradition använts av vikingar, indianer och väldigt mycket folk runt om i världen för dess fantastiska egenskaper när det kommer till att vårda läder. Det har Fat Bear Leather Care kört vidare på och då tagit fram den här produkten. Det är ett svenskt företag, vilket vi på Friluftskanalen uppskattar väldigt mycket. Man ska gynna inhemska bolag. Det är även fritt från lanolin, vilket är en produkt som framställs ur fårull, tror jag. Men nackdelen med lanolinet är att det blir väldigt fett och kladdigt på ytan. Det här tränger in på ett helt annat vis och därför så tycker vi att det här är väldigt mycket trevligare. De gör den här i 2 versioner. En för en vanligt fett kan man väl säga, som funkar till lite allt möjligt. Men sen så har de även en svart version som är för just svarta kängor och produkter. För den här gör det mörkare. Men den innehåller även tjära. Så den luktar så fantastiskt mysigt den här. Men den gör även lädret ännu mer vattenavvisande än den vanliga. Så om man vill få sina skor lite tätare så kör man med den här. Om man inte är rädd för att skorna ska bli lite mörkare. Då ska vi sätta igång. Man applicerar det här lämpligast med fingrarna. För då hjälper man fettet att bli lite varmt så det tränger in bättre in i porerna i lädret då. Vi tar lite på händerna så här, gnuggar upp det lite och så lägger man på det i omgångar på kängorna helt enkelt. Glöm inte alla skrymslen och vrår som ni kan hitta här. Det är tråkigt om ni har rutin och så är det som så att den rutinen inte innefattar ett visst område på skon. Så torkar den ur där och så spricker den. Så var noggranna. Så där då, nu har ni sett hur man fettar in kängorna. Återigen, var noga med att kolla vad ni har för material på kängan så att ni inte väljer fel tillvägagångssätt eller fel medel. Nu är det bra att låta den här stå och suga in sig ett tag. Så kommer känna när den börjar bli lite torrare. Och hur länge det tar beror på hur pass torr kängan har varit och hur varmt det är och även på luftfuktigheten. Det är mycket som spelar roll med det där. Det är lite kemi och det ligger mycket kemi och grejer bakom de här produkterna, vet jag också. Ja, då har ni sett hur man tar hand om sina läderkängor. Och vi har även kikat på den här produkten från Fat Bear Leather Care. Tack för att ni kikade på den här videon. För mer tips och tricks så följ oss på vår YouTube-kanal och kika in på vår hemsida www.friluftskanalen.se och se till att följa oss på Instagram.